Vad jag vet är att det har hänt någonting. Det var någon twist om låtmaterial och vilken inriktning jag skulle ta på musiken och liknande. Är Kim impulsiv? Han kan vara lite impulsiv i sina beslut emellanåt, men detta är en så pass stor och viktig fråga för honom, så jag är helt säker på att han har tänkt igenom innan han beslutar någonting. Tycker du att han gjorde rätt beslut? Absolut. Var det han kände just då när han bestämde sig för att hoppa av, så ska han absolut göra det. Han vet vad han vill, så att det ska han absolut göra.